Uppgift nummer 8 nu då. Lös ekvationen. Så har vi där. Så kan vi väl göra att vi multiplicerar in 2 då. Så har vi 4x är därmed 2. Är lika med 5. Så är därmed 2x. Så om vi har är därmed 2x där. Är därmed 2x. Så har vi 6x är därmed 2. Är lika med 5. Så drar med 2. Så drar med 2. Så har vi 6x är lika med 3. Dividerar vi med 6, dividerar med 6, så har vi x är lika med 1/2. Så har vi 1/2 där, eller x är lika med 0,5 också.